SK. Kämpa på. Om ni visar ni kan måla, ska vi visa vi kan vråla. Vi sitter här och småpratar. Gjorde vi det? Det kanske vi gjorde också. Strålande. Bra start. Tänk vad sån humor kan vara kul ändå. Ja. Det ska du komma ner i omklädningsrummet. Är det nu? Det är det bara. Ja. Nej, det är inte. Nej, det har varit med. Ni gick ju Code of Conduct-utbildningen, så sen dess har det väl varit... Ja, det eskalerar efter den där. Ska jag göra ett nytt försök? Kör. Vi sitter här och småpratar lite i ÖSK-studion. Bra. Superkul, det är fredag. Första veckan för första veckan, jag är helt borta. Första matchen för säsongen på söndag mot Sirius. Superkul. Och ni som har såna här medlemskort, de här skickas ut snart. De har inte kommit till er än. Så att ni som är medlemmar för 2016 kan visa upp dem och gå in gratis. Årskort 2017 går in gratis också. Så 50 spänn klockan 14:00 på söndag. Det ska bli kul att se nyförvärven. Ni har ju sett dem lite mer än vad jag har gjort. Mm. Om vi börjar i den ändan. Hur har träningen varit efter jul? Hagge, börjar du? Den har varit bra. Skoj framförallt för mig som har fått vara med på fotbollen. Och du är med här och kör precis som alla andra, eller? Ja, det är ett pass i veckan som jag inte... Om det är två pass i veckan jag inte ska med. Jag ska trappat upp lite, men, men när jag är med så är jag med fullt. Mm. Och du höll på med lite administrativt nu och säger upp att du är frisk, eller vad gör man? Jag försöker tjata in mig att jag ska vara frisk, men de vill inte gå med på det riktigt än. Jag säger på måndag har jag sagt. Är det en ekonomisk fördel att vara frisk? Det är klart. Det är klart. Hur mycket skiljer det? Hur mycket tappar du? 2,7 i veckan. I veckan tappar du nu när du är så 5,4, 10,8 på en månad alltså? Typ, det var så en månad. Sen nu efter nyår är det nya regler, då ska vi få 90%. Men... Ja. Jag har inte sett röken av 90. Det här vet jag att ni var lite... Det var ganska tuffa förhandlingar, va? Nej, inte det här. Det är en annan grej som vi gör andra förhandlingar med. Ja, just det. Men det här, det var bra. Då får vi bättre skydd. Ja. Och längre skydd framförallt. Ja, Sverige är en av de länder som... Ja, det är konstigt. Nästan alla andra länder har ju 100% oavsett om man är skadad eller inte. Det sjuka är att när du är skadad så tränar du ofta mer än de som är friska. Så att det är lite... Ja, det är en liten peak till. Det finns fortfarande mer att ta av. Ja. Även om det blir bättre. Men det kanske är också... Det är lite moderat politik kan man säga då. Att du ska inte ligga på soffan. Du ska inte rehabba, typ. De gjorde jag ju förstår inte hur du tänker nu. Ja, men de gjorde någon... Att vi tränar hela tiden när man är skadad. Nej, det är det. Nej, då tänker jag inte så. Men de försökte ju med någon... Nej, precis. Det går inte riktigt att applicera på det här. Nej, då kan jag väl... Om jag hade varit hemma och lägga på soffan hela tiden... Då kan men det kanske det var det som du var förr då. Eller att folk... Det gick ju några rykte om Haddad till exempel. Supportrarna var ju sådär. Vill han spela eller vill han inte spela? Han vill nog spela, men hans kropp ville kanske inte. Nej, precis. Jag tror också det. Långsökt. Ja. Men hur mycket blir det kvar när du drar av 10-8? Ja, jag tjänar 35 000 nästan. Ja. Om man inte drar av. Nu drar jag ju SK av lite för pension också. Ja, just det. Som enda förening. Du är inne på roliga grejer. Ja. Och det för, okay, för att avsätta då, såklart. Att ja, i en pension. Och det vill ni göra själva helst, eller? Jag vet inte om vi ska diskutera det här caset egentligen. Nej, vi hoppar inte. Spelarna och ÖSK inte på samma sida. Så. Ja, okej. Okay. Så det här förhandlar ni om. Men det är roligt med känsliga puckar. Om man liksom går in. Jag förstår. Nej, men målet är väl att vi ska komma hand med det. Så att det blir bra för alla. Ja. Men det är just hur man kommer dit som är lite... Råder lite olika funderingar. Då. Jag förstår. Men vad roligt att du är på väg tillbaka. Mm. Hur känns liksom kroppen? Tänker man mycket på det eller kör du utan att jag tänker ingenting på det här sedan. Det känns hur bra som helst. Ja. Finns det risker med att komma tillbaka från en sån skada? Eller, när man pratar om typ frakturer så säger de att det blir starkare. Att kroppen, hur är det med hälsan? Den hinner väl inte bli fullt stark förrän efter ett år, tror jag, för Gustafsson säger. Men även om den är inte närheten så ska de vara tillräckligt starka för att inte gå av. Men nu gick ju min av ändå, så jag vet inte. Jag har aldrig varit uggrädd under hela rehab. Det känns jättebra. Kanske för att jag
Den frågan kan man ställa till dig också, Oskar. Du fick, var ju med om en riktigt otäcksmänlig i december. Mm. Också på väg tillbaka nu, eller hur känns din kropp? Nej, men det känns bra. Det är första veckan nu. Jag började träna fullt i måndags. Så det känns bra. Även om jag blir trött fortfarande på kvällarna så där, snabbare än vad jag var förut. Men jag säger som Hagge, jag har inte tänkt på huvudet så mycket alls i träning så där. Man är ju lite dum som man kör på som man alltid gör. Men det känns jätteskönt. Det var min första huvudskada, så det är lite läskigt så där. Vad hade du för symptom? Fick du yrsel och huvudvärk? Nej, eller så det sjuka var att första, samma dag som det hände så var man ju klart trött och liksom hade ont i huvudet. Så. Och sen dagen efter så tyckte jag att man kände mig ganska pigg. Liksom. Och var uppe och lekte med sonen och så här, kunde vara med och äta och så. Sen så dag två efter så började jag spy och började snurra liksom, när jag vände huvudet i sängen. Och, så här. Och sen så blev det värre och värre och värre under 3, 4, 5 dagar. Just det. Så att, det blev du orolig då eller var det mer? Ja, då var jag nojig. Då tänkte jag, nu har jag fått hjärnskador. Alltså man tänker, när jag låg, jag räknade 125 timmar i sträck i sängen bara, kolla upp i taket. Ingen tv, inga ljud, ingenting liksom. Men det kanske var bra för att sen så har ju återhämtningen gått bra efter när det väl. Och inte kunna sova knappt heller liksom? Eller jo, var det... sova på nätterna kan jag göra ändå sådär. Men svårt att sova hemma när man hör liksom sambon och sonen i rörelse och sådär. Så att, det var lite läskigt. Lön? Jag vet inte, det får vi se nu i januari. Men det var ju semestertiden, den kom i lägligt. Då var det bättre att vara skadad. Det är så jag alltid skadad över jul. Nej då. Men, finns det lite mer att ta av där också? Eller? Det tror jag inte. Det tror jag inte. Det är bara jag som vågar vara ärlig. Ja, jag vet. Det var roligt, jag pratade med Johan Cedersjö innan. Jag kände så här, jag har inga idéer idag. Jag bara, vad ska jag fråga? Hagge är alltid ärlig, var lite rakt på sak. Han säger som det. Nej, men okej, jag har lite mer än Hagge. Men, det har man hört också. Oavsett så är det skönt att vara på planen igen. Det känns jättebra. Och inga bakslag än så länge. Så att, hopp om livet. Mm. Och det kommer komma lite sköna hjälmar till dig, eller? Som du ska prova. Mm, jag har beställt en hjälm nu. Som är på väg. Så får vi se om jag använder den. Vad är det för färg på den? Jag tog en svart och vit. Jag hade kunnat välja... Åh, friskt! Grymt! Jag tänkte ta som matcha målvaktsstället. Ta en grön. Och en röd och en blå. Men jag tog en svart och vit. Så går det med alla. Har det blivit lite så här... En fotbollsbusiness av det här sen Peter Käck fick den här hjälmen. Det känns som att nu är det ett gäng som har. Ja, jo, det är det ju. Det var ju två i Allsvenskan förra året. Matt Pistrovski och Emil Hedvall hade ju. Men nej, det tror jag blir inte. Blir det sån skillnad verkligen? Jag tänker att om man får ett knä i huvudet... Alltså... Ja, jag hade ju den... Eller Uffe Nordström, vår lagläkare, såg det totalt. Varför ska han ha hjälp? Det hjälper ju inte liksom. Nej. Det kanske hade hjälpt mot mitt jack så. Att liksom själva impacten hade kanske inte blivit. Men alltså, smällen och kraften i huvudet är fortfarande samma. Så att jag tror inte att det har liksom... Kanske mer att det är smällen som kan... Att det ser lite häftigt. Robban Axelsson skojar lite om att de med hjälmar inte presterade så bra förra året. Hur ser du på den risken? Ja, då skiter jag igen. Nej, men på riktigt så känner jag att det jag var, varför jag beställde den var för att jag kände mig lite så här, det kanske är en så här skön säkerhet att ha. När man går in i träning och första matchen. Har inte Isaksson hjälm också? Nej. Kanske inte har? Nej. Jag får med att han hade hjälm efter han kanske hade någon... slog i stolpen. Eller fan. Ja, kanske någon... ja, det känns man har sett honom i hjälm. Den bästa hjälmen det var ju Christian Kivu i... Inter spelade. Han körde ju med öppen. Just det, han knäppte inte. Slängde i sig skitspurt. Nej, men så vi får se. Jag har lovat mamma och pappa och sambon att beställa och testa hjälp. Så att jag ska testa och sen så får vi se om det ger någon effekt. Om kanske något psykiskt stöd i alla fall. Men det känns bra så att det är mer för att vara väldigt safe i så fall. Mm. Det är ju mycket frågor om nyförvärven såklart. Jag tänker, hur ser de ut? Johan och om vi börjar med Johan och Filip. Jättebra tycker jag. Ja, Johan hade man ju lite koll på. Jag har träffat han lite så där förut och det är en god och glad västgöte. Vart Göteborg men. Det är samma. Det är jättebra karaktär och bra spelare. Är du bra på dialekter? Nej, Oskar är ganska bra faktiskt. Västgöte. Men de är lite så rätt bra. Skövde. Ja, precis. De har ju där Timmersdala. Ja, och Tidaholm. Ja, just det. Ja, bra. Ja, han kan några bra. Det kan han. Jag är dålig. Det är lite så här politik. Nej, men så, Johan är jättebra. Nu pratar du om personen Johan. Ja. Spelar Johan så har vi inte sett jättemycket här. Men det är en stabil. Ja, väldigt stabil. Liksom. Och stabil är bra. Inte den här som kanske
gör en sulfint på mitten, utan bara liksom levererar och jobbar hårt och liksom väldigt lojal spelare. Ja. Så det känns jättebra, tycker jag. Jag tycker Filip har sett bra ut faktiskt. Ja, Filip också. Lite bedoja-varning på han. Ja, lite rivig alltså. Ja, rivig, mycket fart. Och det kanske inte ser ut som han har världens bästa teknik, men det löser sig och kommer fram. Och ja. Jag tycker han sett ganska bra ut. Mm. Hur påverkar det här liksom? Nu har vi de två som är och Norden som hade sin bästa säsong. Liksom. Mm. Tror ni att Alec och Axel tänker ett system som får in alla tre? Eller? Hur, är det något ni har pratat om liksom, med, taktiskt inför säsongen? Nej. Vi som spelare? Ja, men precis. Hur mycket vet ni om? För det är lite frågor om vi har just... precis börjat lite taktiskt. Ja. Så här, och jag tror väl kanske inte att de har tänkt alla tre samtidigt. Inte hur det har sett ut hittills, men det kan ju ändras. Vet, ja, absolut. Vi har inte spelat första träningsmatchen. Så. Men det är väl också lite så här, vad vi får in. När vi får hela truppen och liksom, innan dess är det väl egentligen omöjligt att säga. Jag antar väl att, eller så är det väl med alla tränare, de vill ju att få ut det mesta av laget. Och hur man får ut det, det vet vi ju kanske inte än. Nej, precis. Det kan ju hända jättemycket. Så att, Hur går snacket där nere? Alltså, det är ju det enda man pratar om. Alltså, supportrarna. Vilka som ska in, hur många som ska in, vilka positioner. Alltså... Jag har inte snackat någonting om vilka Nej, det är ovanligt lite skulle jag säga. Ja, faktiskt. Folk är chill där. Liksom. Ja. Det känns som att det var ett bra fokus på rätt saker tycker jag. Nej, men alltså... Vi har inte spelat första träningsmatchen. Nej. Det kommer nog när vi börjar spela träningsmatcher. De här som inte får spela mycket i början börjar... Ja, det blir lite snack då. Jo, vi kanske där. Om det är någonting. Men än så länge har det inte varit någonting. Axén hade varit på Örlif, Örebro läns idrottshistoriska. Igår. De har ju lite sådär forum ibland när de bjuder in gäster. Han har sagt 4 spelare där, tror jag. Mm. Till. Det är ju många. Det är 4. Vi får se. Ja, jo, men det är ju en del av ett lag. Men vad saknas nu då? Det är ju det är försvarsmässigt vad som vi är rätt så tunna. Ja, en mittback kanske skulle in och sen kan jag tänka mig en forward kanske till. Det är det jag har hört, mittback och forward. Sen så... Belgan då? Janis, en bombo. Ja, jag tyckte han såg spännande ut när han var här. Han var inte här så jättelänge, men han gjorde ju 2 tap-in mål mot Degerfors. Ja. Nej, men jag tror att det är en spelare som har väldigt mycket potential. Mm. Men, och som Astrid sa, att de trodde mycket på i standard. Så att, det kan nog bli jättebra. Sen så är det, jag vet inte hur gammal han är exakt, 22. Ja, 94. Ja, 94. Ja, men då har han ändå lite erfarenhet så här. Men... kanske utan att säga för mycket. Men det kanske ingen som har tror att gå in i 20 mål i Allsvenskan första säsongen så. Nej. Men funktionell teknik och liksom, ja men bra så. Precis, en lite coming man. Det finns utvecklingspotential. Absolut, sen så måste ju han anpassa sig till svensk fotboll och så också. Det är ju speciellt. Men nej, det lilla man såg, man tyckte jag såg spännande ut. Ja. Jag fick en lite känslan bara sådär, när han kan språket, han kan engelska. Och, alltså det, inkörsporten med honom känns lägre än kanske... Vi hade ju en annan, han Robappa Mensa som var här och provspela. Ja, just det. Ja. Just alltså, om man jämför de två, just det liksom, hur mycket man behöver jobba socialt man får in, så kändes ju alltså Jannis rätt enkel. Liksom. Nej, men så är det. Alltså, det är ju jättemycket enklare att komma in. Jag kan ju prata för mig själv när jag kom till England och kunde språket och allt sånt. Det kom ju en italienare samtidigt som mig. Det tog ju ja, men, upp mot ett år innan han var liksom inne i allt och förstod och liksom kunde ja, men, klara sig så. För mig tog det... en månad som var på plats. Så det är vad, klart att det är vad snackar han för språk i Tottenham nu? Kör med engelska eller? Ja, nu vet jag inte. Det är för sig, det är mycket engelsmän där. Ja, nu är det mycket engelsmän. Men han då, det var mycket franska också, det var det jag var där. Mycket fransmän och sånt. Men, nej, men kan, det är klart att det är så. Sen så är väl, Belgien är väl ganska lik Sverige som övriga Europa, tänker jag. Så att, så kan så du ta en fransman som var i Tottenham när han spelade? Tar du den eller? Ja, det är ju mycket franska är mycket i Afrika också, så vi hade ju mycket liksom. Ja. Jag säger Assou Ekotto, var han där? Ja, han var där. Han var ju spelade för Kamerun, han var lite, han lite speciell. Han var speciell, väldigt speciell. Wow. Jättebra kille, men han gick ut och sa i media att jag spelar bara för pengarna, så att, men om det är hans motivation så visst, han gjorde ett jättebra jobb i Tottenham, så att. Det skulle fast det kan inte du riktigt säga, Hage, eller kan du det? Nej, fan inte. Du är ärlig, jag menar så. Du skulle kunna vara, fast du har... Ja, men jag är absolut klart den ärligaste på ett lag så. Fast det är inte där jag. Jo, men alltså, hade jag gått till, absolut. Det är som när jag gick till Djurgården. Ja, då var det bara för pengarna. Ja, det är klart.
Bra, man, man fast inga fotboll. Ska man fråga, ja, men det är så. Nej, men, man frågar någonting och får ett bra svar, då frågar man Hagge. Det är så. Jag, då får man då? Jag hade ju, det var ju i stort sett samma som ÖSK. Mm. För, alltså, jag går inte till någon ny liga, det blir inget nytt. Nej. De spelar lite likadant. De var inte bättre heller egentligen. Nej, du var ju precis, du var het då ju. Du hade ju din, ja, det hade börjat, det gräddan var, av karriären då. Precis liksom. Då, ja, du, precis uppgången, men ändå den bästa. Nej, jag hade precis blivit utflyttad som högerback och det började ju, det hade gått bra. Det känns som att du gjorde mål borta mot Gävle den säsongen. Kan det stämma? Ja. Det var ju Öskor gjorde. Ja, jag skojar. Ja, precis. Mm. Men jag har skott sådär. Ja. Du känns bara, nu, han är så bra nu. Så att... Jag vet fan om jag är så bra. Men det är ofta när man kommer som ung, när man är bra, då blir man ju höjd lite extra. Mm. På samma sätt som det blir tvärtom sen när man blir gammal och grå. När vi ändå är inne på det, de är yngre. Vi har pratat om nyförvärven till A. Liksom. Det är många som är med i, och fortfarande i träning. Mm. Arvid och Adam och Douglas. Jag vill inte missa någon nu, men ni har ju bättre koll. Vad intrycket är och hur är de att ha med i träning? Jo, det är väl ungefär som det brukar vara med juniorer. De är lite upp och ner. Och under försång är ju oftast då som bäst. Det vet man ju själv när man var ung. Tyckte fan vad bra det går. Och sen började jag se den och så märkte man att det vart lite skillnad. Är det att ni andra går ner lite i tempo eller? Jag tror väl kanske att det är så. Sen, jag tror att det är att man har kommit från en period där man inte har kört någonting. Mm. Och sen att man inte riktigt är så igång. Så de kanske är. De har ju ändå kört på under våran del. Mm. Men sen det blir väl kanske någon procent extra lite tuffare på träning och lite alltihopa. Så tror jag när det, absolut. Vet ni något om Portugal där? Vilka som ska åka med? Har ni hört något om? Jag frågade förra året nu, var det ganska många. Nere, jag visste brorsan att han skulle med. Men det var klart. Ja, det sa han i alla fall. Så. Men det borde bli några stycken, det tror jag. Ja, förra året var det många. Ja, det var jättemånga. Jag tänker inte, för det var ganska tätt matcher där. Så att man ja. Inte... ja, det behövs ju. Ja, absolut. Om de inte dyker upp fyra nya här om en dag. Ganska ny truppsammansättning såklart, mycket stor omsättning i år. Hur, om vi ska prata lite om fjolåret som var, hur ni upplevde våren kontra hösten. Och om man pratar liksom nere i omklädningsrummet, vad påverkade det mycket? Resultatet som kom ut, att det blev, det tar, att gruppprocesserna påverkar resultat. Jag tyckte ju att de som kom in, det är bra killar liksom. Mm. Så att jag tycker inte att det påverkar någonting så i, inte stämning i omklädningsrummet. Nej. Så. Sen så är det ju förhållanden på planen, klart att det förändras. Mm. Jag menar den gruppen vi hade på våren, vi hade ju jobbat i stort sett sedan superettan året. Med kanske en eller två nya varje år. Och då går det fortare än att få in sju nya på ett sommarfönster. Så att, inte någonting i omklädningsrummet, det tycker jag absolut inte. Utan mer förhållanden på plan. I så fall. För det här säger jag, det är så bra stämning i omklädningsrummet. Det säger ju alla alltid. Ja, men det är det. Mm. Absolut. Har det varit så över hela året egentligen? Det har inte varit några problem liksom? Nej, jag tycker det var jättebra. Grymt. Ni är ju två spelare som har varit här. När kom du, Oskar? Inför 2013. Inför 2013. Och sen är du ju uppvuxen i stan och är liksom hållit på ÖSK och Hagge och varit här. När började du? I A-truppen. Ja, du pratade ju om när vi gjorde den här årskortsvideon att du var här i hur många säsonger då? Jag tror det var 13:e försäsongen. Som jag tränade med A-truppen. Jag vet inte om jag började träna 2003 tror jag, eller om det var 2002. Mm. Jag spelade 2004. Hur ser ni på era roller som örebroare och liksom ändå trotjänare som har varit här länge? Är det något ni tänker på eller är det bara helt naturligt? Nej, det är ingenting jag går och tänker på. Alltså, det är kanske mer grejer runt omkring planen då som man kan ta lite extra ansvar för. Men nej, ingenting på planen så. Försöker alltid vara den man är varje dag. Gör det man ska. Och kan man få med sig andra så är det väl det bra. Men det är, som jag sa, bra individer i omklädningsrummet. Så att det är ingenting man... Jag tror ingen av oss tänker på så. I alla fall inte jag. Nej, bra svar. Du har ju börjat fippla lite med lite sidoverksamheten nu. Tänker jag. Började för dig. Jag vet, det känns som... Det kanske bara... Nej, har du alltid varit så att du har saker för dig vid sidan om? Nej, vad har jag nu? Det är, ja, men det är snickeri, jaha, du är, ja, är plugg, du gjorde den här kalendern, det är... Ja, det är en massa mer. Jo, du skriver. Små, ja, lite små grejer sådana där, absolut. Spela piano. Det är kul. Ja. Ja. Nej, men det är kul. Det är saker som är roliga. Mm. Förutom plugg. Ja, plugget är också roligt i och för sig. Men ja. Vad ger dig mest energi då? Just nu? Nej, jag vet inte. Det kan faktiskt vara skönt att sätta sig efter
när ungen haft någon jobbig dag, sitter och skriker och sen alla lagt som man är själv hemma och sitter och spelar piano lite med hörlurarna. Det kan vara skönt. Faktiskt. Plugget ger också jättemycket energi tycker jag. När man är där en hel dag så kommer man hem på kvällen och har mer energi. Mm. Det blir som en annan grej mot fotbollen. Du kör det. Det är bra kontraster. Ja. Ja. Verkligen. Ja, men jag pluggar ju på distans i England. Då kände jag också det. Det var skönt att sätta sig med något annat liksom, än bara tunnelseende fotboll. Mm. Vad läste du då? Nej, jag läste gymnasiet. Alltså, det drog så tidigt. Gymnasiebehörighet eller vad det heter. Ja. Så att, det är skönt att få tankar om något annat. Det är som att städa eller göra något så här motoriskt tråkigt. Bara tänka på det. Det är skönt för hjärnan. Ofta. Koppla av. Du gjorde ju ett framförande. Jag vet inte hur många som vet om det. Är det ditt första pianoframförande? Jaha. Kan du inte berätta om det? Jag friade till tjejen på Frimis. Mm. Var det. Inne så, i deras pianobar va? Ja, de hade pianobar. Så sa jag till dem på förhand att jag skulle fria. Då. Uh-huh. Så gick jag upp och avbröt. Och sen, hon fyllde ju år, sambon då. Hon fyllde 30. Så egentligen spelade jag bara jag mål. Vad heter hon? Sandra. Ja. Så det var inte mycket till framförande rent pianomässigt, men absolut, det var okej. Har du sett det här i efterhand? Jag har hört någon rykte om att det finns på video. Ja, jag fick en video efteråt. Du har fått det? Alltså. Klippt, ja. Den vill jag ha. Den vill jag lägga upp ju. Det är kul. Ja, absolut. Får jag det här? Ja, får det. Du håller på lite också. Med musik? Ja. Eller ligger det lite på dekis nu? Nej, jag spelar inte så mycket gitarr för Charlie. Faktiskt, han gillar han. Ah. Han är med och spelar, så spelar jag, försöker spela emellan. Vad kör du för låtar då? Nej, jag fick faktiskt sån här barnsånger av mamma och pappa. Julklapp. Så jag sitter och kör den bara, det är ju jätteenkelt. Det är ju Lilla Snigel och Imsvis och Spindel. Typ så, och... Ja. Kanske skillnad mot mina barn. De vill när inte Trollmor har lagt sina 11 små troll. Och Trollmor har lagt... Den är fin. Men sen kör jag mycket Coldplay. Matar in det i han. Så att, du ville få in lite... Det är faktiskt lite kul. Jag vet inte, jag körde mycket Coldplay då när han var jätteliten. Då hade jag snöjt med totalt, för då skulle de komma. De kommer nu efter. Ja, de kommer ju igen. Jag skulle ju på den i somras. Då hade vi Älvsborg borta i, ja, om det var det nu var. Var det då du hade fixat att jag skulle med? Ja. Hade den här i Falköping. Ja, exakt. Och sen hann vi inte dit då bara för det. Så det var ju så klart värt det. Kul, på en söndag liksom. Vem lägger en träningsplats på en söndag? I alla fall. Och så nu är så här, om han är ledsen och man vill få en lugn, då sätter man på fix ju. Då lyser han upp. Så det är bra. Mm. Den ska jag prova. Har du koll på den låten eller? Ja, det är fantastiskt. Jag är dålig på titlar liksom. Ja. Men. Ja, men så den kör jag mycket på gitarr. Och sen, jag spelar ju så här enkla sånger bara. Det är ju inget avancerat. Men så här fyra ackordslåtar tycker jag om att göra om lite. Mm. Ja. Jag kommer ju ställa en fråga till dig. Och kanske att du ska haka på där då. Vi ska ha en grej här i vår som är lite musikalisk. Det vore kul om ni joinade då. Men när kameran är stängd eller? Ja, vi kan nog inte säga för mycket om det. Det är inte spikat programmet, men återkommer. Det låter bra, det kör vi på. Ja. Utan att veta vad det är. Ja, det är bra. Det var lätt att vara er här. Jag började inte ens titta på. Jag tänker vi går in på lite tittarfrågor och bara kör rakt av. Vi var lite inne på den här taktiska skillnaden utifrån att det har blivit mycket nytt i truppen. Det är inget som ni kan säga så mycket om än, eller? Nej. Det är Johannes Moberg som ändrar. Nej, det var Magge så. Inför i år menar du? Ja. Nej, men vi har inte fått alla än heller. Nej. Så vi får se. Vi återkommer med det. Det är svårt. Vem är mest utseendefixerad i ÖSK? Dagens ÖSK? Det är många som... lätt att säga Broberg, men den är ju borta. Men han är inte kvar, precis. Det är därför frågan är ju... Jag vet inte om vi har så många som är så faktiskt. Tråkigt. Det är ingen som är så där. För det tidigare var det Daj Broberg. Ja, Broberg. Kalle Rinne eller typ. De var allen. Ja, typ. Ja, Kalle skulle inte sätta sig. Nej, inte Kalle. Kalle är soft ju. Ja, Kalle kör lite mer sin stil, det är sant. Det finns faktiskt ingen som är så där. Nej. Kalle kör mycket wow nu. Jag märker att deras uttryck går ju lite i trender. Ja. Nu är det wow. Allt är wow. Han skickade ju snabbt till mig igår. Hur är ditt skägg? Är det wow? Eller? Ja, du ser. Ja, jag tänker att det är någon i Norrköping. Han och jag kör försäsongsskägg. Det får vi kolla. Kalle, om du kollar, vem har du fått wow ifrån?
Vem skrek du för att det är långt till Norrköping? Eller att kameran stod där, det är ja, men jag tittar kameran, men nu vet jag inte riktigt vilket som är sändning. Jag tror att det är den. Jag tänkte varför du höjde rösten när du sa att det kallar. Ja, jag vet inte, jag har varit lite exalterad. Ja, kul, roligt. Det var nu inget så här programmässigt. Vem är latast? Nordin. Ja, Nordin kan få den faktiskt. Fast han säger ju själv att han har. Nej, men jag tänker inte fotbollsmässigt. Nej, okej. Okay. Nej, ja. Nu tänker vi outside. Ja, just det. Ja. Lata så. Mm. Ja. Skulle vi tänkt det andra också fotbollsmässigt? Utseendefixerad? Nej. Vad är svårt nu? Nej, ja, det är svårt. Du är bra, du är på med. Fanns det en böteslista i fjol? Och vem vann i den i sådana fall? Fanns ingen. Ja, sluta med det. Det är bra. Jättebra. Hagge, vem är den största divan du lirat med? Ludvig Olsson undrar. Ludde har för övrigt skickat in många frågor. Det är kul. Ja, det är kul. Ja. Vad har vi för du får inte säga TG. Jag kan bara säga här. Du får inte säga med initialerna TG. Det var ganska bra. Det var inte så mycket. Kurre? Nej. Diva här, fan nej, jag tycker inte sen jag kom om mitt afton så där. Jag skulle säga att Kurströmler Stakko var lite diva på sättet han var, att de bara tänker på sig själv och bara spelar för sig själv lite så. Han var ju också ganska, han var jätte, du, shit vad mycket parfym han använde. Ja. Det var ju en fabrik som kom upp på kontoret när man kände det. När, nu kommer de. Och även Henri Bell tror jag luktar mycket parfym också. Ja, det har jag ingen koll på. Har du någon? Vill du droppa någon? Är du lika frispockig? Största diva. Fan, man skulle behöva haft frågorna innan. Ja, faktiskt. De här de har frågat innan. Men vi tar en annan med dig då. Vem av alla spelare som du har lirat med Tottenham skulle du helst vilja ha ÖSK 2017? Det är Pontus Björkman som andra. Det hade väl inte varit så tråkigt med Kane på topp kanske. Nej, nej faktiskt. Har du lirat med honom? Ja. Dele Alli har spelat med honom. Han var med när jag gjorde Hole in One, golf. Lirar med han. Är sant? Det säger han för att vi inte kan fråga liksom. Nej, men det är... på min sons bil är det Harry. Skulle du kunna ringa Harry Kane och bara känna läget? Nej, så tajt är vi inte. Nej. Men han, vi skulle hälsa på varandra. Vi träffar varandra, absolut. Men jag har inte alls nämligen. Jag skulle hälsa på Gerard. Skulle du? Ja. Men skulle han hälsa, oh, hello Patrick! Du bara tar mig hela tiden. Jag tänker bara såhär, va? Känner du honom? Ja, nej, men ja, absolut Kane, eller Modric, eller Bale. Modric, ja, men lugn, du är klart man tar Bale för... Ja, absolut. Nej, det är för sig, Kane är bra, men... Ja, men Modric är ju helt fantastisk. Ja, jag hade tagit Modric. Hade du tagit av de tre? Det var helt sjukt. Faktiskt. Jag hade tagit Gareth Bale. Utav nej, jag hade nog också tagit Modric. Förstår de vänsterfot där uppe, vet du? Det har vi inte. Eller har vi det? Sen säger för mycket. Ja, det var kul. Mm. Många bra. Hyfsade spelat. Ja, det är sjukt. Du har en mittback, Ledley King. Ledley King, ja, lite starka knän, men bra. Ja, fantastiskt. Du, Pontus undrar också hur det blir med din blogg under Portugal. Kan du lova något? Vi ska köra vlogg, har du sagt. Ja, men vlogg ska vi köra. Ja, ja, absolut. Vlogg är mycket roligare. Men ja, vi ska ha text också. Men du kanske funderar på det om ni två skulle kunna göra något kul från Portugal då? Det blir en passning till er två. Vi ska fundera på det. Mm. Absolut. Mm. Grymt. Vi har mycket bollar i luften nu. Joel Höglund har lagt märke till. Nu sitter inte med någon. Det kommer Joel. Ja, jag vet. Han sitter, ingen av er har klockor på er nu. Nej. Men han är ju, jag tycker att det här är lite roligt. För han som ställer frågan, tänker jag, då är man uppmärksam själv på det. Liksom. Mm. Han säger att de sitter med väldigt dyra och steka klockor. Liksom. Mm, det finns några små. Är det en viktig statussymbol? Fråga dem med klockorna. Ja. Mm, vilka har vi där då? Nej, men alltså, så är det väl att det var ju Daje höll på med. Daje, DG. Nordin, ja, DG var ju tokig, fast han köpte ju aldrig någon klocka själv. Nej, Nej, men Nahir har väl en ganska fin klocka nu? Ja, Nahir har Nordin har ju också en. Ja, exakt. Nej, men alltså, det är väl lite så här, vad man väljer att lägga pengar på. Intresse. Mm. Alltså, Micke Almbäck lägger du på möbler istället. Tycker jag, och inredning, tycker det är skitkul. Alltså, så det är ju... Vad fan lägger jag pengar på då? Piano? Barngrejer. Snickerigrejer eller? Ja, nej, men alltså det är väl... Alltså, tittar du de stora ligorna så är det väl absolut så att då ska du ha en klocka, du ska ha en necessär, du ska ha en bil typ. Och feta lurar. Nej, fast det har ju alla. Det har ju vi också. Ja, det är inget. Alla kör på Dreyby eller vad fan de heter. Beats by Dre. Ja, fast jag inte jag och Oscar. Det gillar jag. Jag gillar inte att alla tar samma jävla skit. Nej. Nej, men så att det är... Ja. Intresse säger jag att det beror på. Mm. Ni sitter bägge på utgående kontrakt. Mm. Hur tänker ni kring det? Det har väl varit utgående i 4 år. Det är Ludvig Wallin. Det är inte så skillnad egentligen.
Ja, du tänker så. Det är, närmast, ja, men... det är lite närmare deadline. Ja, då, så kan man tänka. Jag tänker att det blir som det blir. Ja, det blir som det blir. Ja. Jag har ingen aning om det blir mer eller inte. Det beror på... Men du sa någon gång i höstas att du var rätt glad över att du hade över 2017 nu. Att, med tanke på skadan och alltså, att du inte var så säker på att du hade fått... Ja, jag tycker det är roligt att spela fotboll. Ja. Och hade jag inte haft det så är jag väl inte helt hundra på att jag hade fått förlängt det. Då hade de kanske... Då hade det kanske blivit Daje och Martin liksom. Ja, jag har inte spelat speciellt mycket på 2 år. Så. Det är inte så konstigt. Det är ju en färskvara. Mm. Så spelar jag ingen nästa år så blir det på 3 år. Ingen match. Mm. Men sen kanske jag spelar skitmycket och det är skitbra. Då spelar jag 1 år till. Vem vet. Då skulle många supportrar bli glada. Jag skulle bli glad. Mm. Och jag. Ja, jag med. Mycket bra. Jag tror inte vi kan prata jättemycket. Vi kan runda av lite med Björn Löfgrens fråga. Det handlar mycket om, du har ju varit i Tottenham och du har varit i Djurgården och lite andra klubbar. Vi kan jämföra. Så. Tottenham och Djurgården. Ja, men försök vara ödmjuk. Ja, ni har ändå fått inspiration och influenser från andra klubbar. Vad skulle ni säga är ÖSKs viktigaste utvecklingsområde för att ta nästa steg som klubb? Liksom? Då pratar vi inte bara sport utan helhet runt. Vad upplever ni att vi behöver utveckla? Jag har ju tråkigt svar. Det är pengar. Pengarna, omsättning. Ja, men det är så. Ja, ja det är det enkla ihop. Svaret. Ja. Så. Det men sen är det väl att ska man bli en toppklubb som man vill, som man har utsatt målsättning om det, vara medalj liksom, kandidat, så jag tror att för att få mer pengar, vi måste ha mer publik hit. Mm. Och vi måste liksom öka intresset kring vad det nu innebär. Det är ju liksom expandera allt. Alltså, du gör ju ett sjukt bra jobb. Liksom. Vi är ju bäst i Sverige på allt. Jag menar att synas i sociala medier och så, men det gäller liksom man får med mer, att man får med liksom stora företag, att det är liksom det här det händer och då kommer liksom många ringa på vattnet. Så det är så. Jag tycker faktiskt att mycket har blivit bättre. Det har blivit jättemycket bättre, absolut, jag håller med, men det är liksom, man kan ju inte slå sig själv på bröstet och vara nöjd heller. Nej, så är det. Ofta är det också så att många säger en sak så blir det en sanning utan att det behöver vara en sanning, men jag tycker att Jag tycker att det är på rätt spår, absolut. Men hur var det här senaste åren? Liksom? Hur upplevde ni, ser ni några? Ja, men vi bara kollar på publiksiffran. Mm. Jag menar, inte minst i våras var det ju fantastiskt. Det var ju upp mot 10 000 fler gånger. Och det är ju jättekul. Det är ju då vi blir som mest inspirerade att spela. Sen så är det klart att det blir liksom resultatbaserat. Och hösten var inte lika bra, så var det ju tråkigt väder och det var kanske inga stormatcher och sådär. Så att det är klart att det påverkar, men kan man ha liksom en större skala som alltid är här och alltid följer oavsett vad, så då, det är ju det också utslag. Sen så kanske vi måste bli bättre på att profilera liksom laget med och liksom få alla kidsen att se upp till det, och då vill man gå och då drar man med kompisar och föräldrar och allt sånt. Precis. Så att, vad säger du själv? Du som ändå jobbar lite mer här uppe än vad. Ja, men jag hade nog inte varit kvar på ÖSK om det inte hade skett en förändring som jag upplever är väldigt positiv för ÖSK. Mm. Jag tycker att det var kämpigare för några år sedan. Liksom. Det var en helt annan grej när jag kom i Superettan. Ja, det var det väldigt mycket våning för våning. Det var vi laget där nere och tränarna, och sen så var det kontoret var en våning och sen så var det vdn satt högst upp. Liksom. Det känns som att man har slagit ner där lite. Mm. Men det är högre krav nu på ett varmt sätt från Simon. Han är ju, men sen är ju han, jag är så oerhört imponerad på hans breda kompetens. Liksom. Han är superduktig på strategi och alltså målmedvetenhet kring. Nu har vi suttit med en åtgärdsplan kan man säga för 2017-2018. Vi har ju ett ytterst mål mot 2020. Hit ska vi. Vi ska liksom ha fördubblad omsättning. Vi ska ha topp 3, vi ska spela i Europa, alltså SM-guld, alltså massa som kan låta helt omöjligt. Liksom. Mm. Men nu håller vi på att bryta ner dem. Vad blir ditt fokus, Erik, under 2017? Ja, vilka områden ska du trycka på? Sen är det hela tiden avstämningar, hur ligger vi till? Mm. Så han är liksom, och så här sitter han med alla. Liksom. Mm. Han sitter med spelare, sitter med sporten, han sitter med alla anställda. Och han jobbar väl jämt. Alltså hans veckoschema är ju... Ja, alltså när man är van sig, det är så det ser ut. Liksom. Men tittar man på hans kalender som vi har tillgång till när vi ska boka in honom, då är det ju liksom varje dag. Mm. En annan kan tycka, okej, idag var det mycket möten. Jag hade ett på förmiddagen och ett på eftermiddagen. Liksom. Så ja, men jag upplever att hans ledarskap är ju den stora... Liksom, men också vad kul, det är så man ska kunna tänka sig jobba i framtiden. Ja. Sån. Sen är ju... Ja, men så känner jag liksom att min roll har blivit mycket tydligare nu.
Mm. Den har varit lite så här, du vet, medlem, och det har jag fortfarande. SLO har jag visserligen också fortfarande, men jag känner ändå att det är kommunikation som är, det är där de vill få ut av min roll. Liksom. Ja. Och det tror jag alla känner, att i sin egen roll så är det, det är tydligare prio vad, vad man ska göra. Liksom. Så, var det kul. Var det bra, bra, var det bra svar? Det var Ivan som jobbar mer än Simon, tror jag. Ja. Typ. Ivan och Bert. Ja, shit alltså. Mm. Vad, vad kul det här var. Det här får vi göra om ju. Tycker jag. Har ni något ni vill tillägga eller? Jag har en massa andra grejer här, men ditt familjeliv har du pratat lite om. Mm. Kalend- du var ju på Navet också. Jag var på Navet, ja. Ja, du pratade lite om Idol-grej och... Idol? Ja, men alltså, nej, inte Idol. Nej, men just att... Ja, jag såg musikidol. Ja, för man får kidsen och... Ja, och Kevin. Nej, men jag var där och bara pratade lite om... De hade någon tema yrken. Mm. Då var jag där och försökte förändra deras bild lite om hur det är att vara fotbollsspelare. Inte bara matcher på söndagar, utan... Det är ett heltidsjobb som vi gör också. Mm. Även om det är jätte, alltså, ett jättestort privilegium att ha det som jobb, så är det ju ett evigt slit och en evig press att leva under. Så att det är kul. Nu var ju de väldigt unga, men det var säkert någon som tog till sig något. Men sen har vi ju en grej som vi ska jobba med i Vivalla skolan och Vivalla som område, som jag tycker är väldigt, väldigt bra. Mm. Ett sånt där CSR-arbete som är så fint heter. Mm. Så det blir nog bra. Men, och det är viktigt. Så att det, vi har det tagit igång lite? Ni har varit där ute, eller? Ja, vi hade någon informationsträff förra veckan. Mm. Så vi ska, jag och Micke ska dit nästa vecka. Det är väl inte riktigt minna ut vad det ska bli. Man ska ha en workshop och se vad det ska bli. Exakt. Och tanken är väl också att ni spelare ska kunna välja lite vad man brinner för själv och engagera sig. Det ska bli oerhört intressant att se vad som minnar ut i. Att spelarna själv ska ta tag i saker. Ja, ja. Men det gör ni och komma fram. Nej, det gör vi inte. Det gör det ju. En gång har det hänt under liksom flera år. Att hela laget, alla, ska hitta på någonting. Det ska bli superintressant. För men det är svårt. Ja, det är kanske svårt. Men alltså, om man ändå initierar och säger att vad tycker ni själv är kul? Vilka gillar du skolmiljö? Är det roligt besök? Eller vill du vara på fotbollsskola? Mm. Eller vill du åka ut och Vivala? Ja, men jag tror man behöver det. Du måste vara väldigt, väldigt tydligt. Alltså, ja, vi är ju så här, vi åker hem och sen så, ja, men båda vi har familjer. Så vi då sätter oss och kommer på, just det, idag åker till Vivalla skolan. Alltså, det gör man jättegärna om du får att idag ska du göra det här. Ja, för det har vi liksom i våra kontrakt. Vi måste vara med på vissa aktiviteter. Och det är jätteviktigt. Men det behövs en struktur för det, men man kanske då ändå kan ge lite input för vad... Absolut. Om man så att man hamnar i en miljö där spelarna känner sig, här kan jag liksom prestera så. Mm. Ja. Det är så vi tänker kanske. Mm, jo. Det kan bli bra, absolut. Mm. Men, det kan bli jättekul. De behöver nog, många som behöver lite styrning, kan jag tro. Vem behöver mest styrning? Nordin? Nej. Det tror jag inte. Det är inte en sån grej. Men du fick rycka... Mark Sema behöver styrning. Mm. Jaha! Mark Sema. Ja, kul. Mark har haft en tung vecka med frågor. Härjade man. Han fick en fråga av Axel som han inte kunde. Och sen efter han sa, just det, jag kunde svaret. Jag förstod jag inte frågan. Jag fattade inte frågan bara. Han kunde svaret. Och sen var vi på honom, så var det någonting. Jo, men vi skulle ju presentera oss på det mötet. Och då gick det laget runt liksom. Ja, Oscar fotbollsspelare, Hagge fotbollsspelare. Mike Sema. Och så garvade alla. Och så vi var lite för att bredvid. Ja, han är fotbollsspelare. När var det här då? Okay. Det var ju på det här mötet med Vivalla. Ja, det var det. Och sen kom han faktiskt till, eller jag satt, vi hade möte, de var och pratade om doping här från, så satt jag bredvid Nahir. Så sa han, fan Mike visste inte ens vad du hette. Så Mike har ju trott att jag hette Hagström. I förrgår. Så Nahir då? Ja, han trodde fortfarande att jag hette kanske inte var Hagström, men det var något. Mm. Så han, jag fattar inte alla smeknamn. Hagge fattar ju, för han heter Hagström efternamn, men alla andra hade han sagt. Han verkar fullgott. Vi gillar Mike, det är inte det. Han är jätterolig. Hörrni, vi har inte ens pratat om Sirius-matchen ju. Eller har vi det? Nej. Jag nämnde den lite. Ja. Vet ni hur, någonting om lag och trupp och hur ni ställer upp eller? Nej, eller är det imorgon? Ingenting. Jag vet att jag inte får med. Du får inte spela än. Då är det tråkigt. Jag har tjatat, men det kanske är lika bra. Vi återkommer om det. Hörrni, jättekul. Mm, superkul. Då får ni åka hem till familjerna och... Käka lunch. Yes. Käka lunch ska jag också göra. Jag är så finhungrig. Matlåda idag. Spaghetti bolognese. Hörrni, jättekul att ni tittade på det här. Ha en trevlig helg så ses vi på söndag. Tack så mycket.